Esta segunda sesión está dedicada a un tema muy importante, el tema de la solidaridad internacional. Un tema vital para la lucha por la democracia en Cuba. Tema för kampen för demokrati i Kuba. Öppningsanförandet för denna andra session ska göras av den mest kända personen, den som har mest attackerats av anhängarna till Castro, men dessutom en av de mest kända personerna som har kämpat för demokrati och mänskliga rättigheter på Kuba. En väldigt ödmjuk man som har gjort väldigt mycket för kubanerna. Ordförande i Union Liberal, författare, essayist, journalist och politiker. Jag har den stora äran att presentera för er Carlos Alberto Montaner, mina damer och herrar. Tack så mycket. Tack så mycket. Går det bra att höra där bakom? Som alltid, som det höves bland de personer som har kommit hit från Spanien. Jag har bor sedan 1970 i Spanien. Alla som ska tala efter lunch vet att folk är väldigt dåsiga. Och då är det en viss ritual man måste följa, som man säger. Jag ber de som går ut härifrån att ni inte ska föroväsa sig, att ni inte väcker de som sitter kvar. Jag ska ägna detta samtal och denna föreläsning åt att försöka och väldigt fort gå igenom de olika etapperna som den kubanska revolutionen har gått igenom under sina 50 år på ett väldigt speciellt sätt. Och det är utifrån revolutionsledarens, alltså Fidel Castros mål som har uppsatts. Det finns olika sätt att betala. Man kan berätta historier ur ekonomisk synvinkel, internationella konflikter, utveckling, social utveckling i landet. Det är olika typer att fokusera på. Allt är godtycklig. Man väljer ut en berättelse och så berättar man den. Men jag ska utgå ifrån det som jag tycker är viktigast. Och det är i Kubas historia. Och det är beskaffenheten hos Fidel Castro. För att alla är vi ense om att det är en samhälle som leds av en ledare, en diktator. Och det har så skett i 50 års tid. Och vad som då rör sig i huvudet på denna man, det är väldigt viktigt. Om man kan förstå det, vilka hans ändamål är, vilka hans syften är. Och då kan man också förstå vart landet är på väg. Och därför kan man också förstå varför inte landet är på väg någon annanstans. Så vi ska börja då med en observation som en syster, Juanita Castro, som bor i Miami, som är min vän till mig. Hon det var en kommentar och följare till mig. Hon är nästan lika gammal som Raul Castro. Det var skiljer bara ett år mellan henne och Raul Castro. Hon sa att den största skillnaden mellan Fidel och Raul är att när de var ynglingar ville Fidel då redan vara president för Kuba i galaxen och sådär. Och Raul, han ville vara radioreporter. Det ville han bli. Han hade andra små förväntningar på inhemsk nivå, kan man säga. Nästan på gatunivå. Mycket. Men den andra hade väldigt, han ville vara superledaren, mycket effektflygande planer. Denna yngling, när han då blev ung, en ung man som studerade på universitetet, det var mellan 45 och 50, 1945 och 50, så fick han ett par väldigt viktiga erfarenheter. 1947 så anslöt han sig till en expedition som organiserades på Kuba för att försöka att befria republikanska Dominikanska republiken från Trujillos diktatur. Och det fungerade på i allt väsentligt på karibiskt sätt. Det var då president Arevalo i Guatemala, Figueres i Costa Rica, Romulo Betancourt i Venezuela och vissa
ledare för det autentiska kubanska partiet och en del andra figurer som inte nödvändigtvis hörde dit. Och de kallade sig för den karibiska legionen. Det var en äventyrlig grupp som skulle befria vissa länder från diktaturerna, de olika diktaturerna. De skulle göra slut på Somozas och Trujillos diktaturer. Det var det första politiska äventyret som Fidel Castro var med om. Och sen kom det också med en person där som sen skulle knacka på dörren kortare för att få hjälp. Och det var general Bayou. Det var en general som hade genomlevt det spanska inbördeskriget. Han led nederlag. Han var inte militär, men han var en militär som karriärmilitär. Han hade varit pilot och infanterist. Och sen hade han också under det spanska inbördeskriget gått i land i Balearerna. Det gick inte så bra där. Men den här mannen, han hjälpte dem som 1947 försökte invadera Dominikanska republiken. Det var Fidels första kontakt med honom. Så då, med den gruppen, förvärvade Fidel sitt första politiska internationella uppdrag som på ett mycket nära sätt var anpassat till hans psyke. Det var det stora militära politiska äventyret. Och då kan ni förstå det att det första psykologiska kännetecknet hos Fidel Castro, det är äventyrslyssnaren. Och när han skulle skrivas in, det hade varit problem när han föddes med att registrera honom. Men de skrev in honom då när han redan var ung i civilregistret. Och då fick han möjlighet att ändra sitt namn. Han hette förut Fidel Hipólito. Men då ändrade han det till Fidel Alejandro. Och det var efter Alexander den store. Och där ser man, han kände sig alltså kallad, manad att följa hans fotspår. Och det fanns personer som var hans lärare som fortfarande finns i livet. De är väldigt gamla, 90 år gamla. Det var en som bodde i Miami och han kom ihåg att Fidel, när han var ung, så hade han en imperialistisk kallelse. Så han kände sig kallad att delta i stora politiska äventyr. 47 så blev han döpt, han kom inte någonstans. Men det kom bort ett år efter det och nästan när den här episoden var över, det här äventyret med att invadera Dominikanska republiken som inte ledde till någonting. Det var en expedition som Förenta Staternas regering, de lyckades upplösa det innan det skulle, det var en konsekvens av det kalla kriget. De ville inte ha några fler konflikter. Kalla kriget från 47 så var redan det kalla kriget på gång och Eisenhower sa då, och sen var det Truman, de ville inte att det skulle leda till någonting, så de kallade på den kubanska regeringen. Och det var en väldigt stor expedition. Vi talar 2700 personer, 27 flygplan, alltså det var en stor sak. En krigsinvasion var det faktiskt, krigsexpedition. Och så dessutom hade att göra med mentaliteten som rådde då. Man var precis färdig med andra världskriget. Och omedelbart efter 48 hände inträffade en annan episod då vi redan ser Fidels galenskap som då börjar finna sig nya vägar i våldsamt agerande. Han lyckas bli inbjuden till Bogotá 1948 till en politisk akt som organiseras mot skapandet av organisationen av amerikanska stater. Och det fanns då en kolumbiansk president som hade stort stöd, men det var stort stöd av Argentina. Han fick då i Bogotá, han betalade alltså det här eventet i Bogotá som var riktat mot OAS. Och han var en av de som ingick i den här delegationen, Fidel. Och då i 1948 så blev det El Bogotazo då man alltså dödade den här kända ledaren för oppositionen, Gaitán. Det var en man som var utsänd av de konservativa.